Hatar ni vuxen på fåna? Ja. Magic! Ja, nu jävlar ska åka bilar. Vadå de kostar något? Du får dem gratis. Hallå! Samuel ska göra ett försök att bli Sveriges Mr. Beast. Det är dags att klippa Porsche Kingen. Fan, vi kan aldrig stänga sina... Det är grejen med min bil. Kolla här, se där. Den bilen är... Dörren är öppen, ser du? Det där var ju dock otroligt. Ja, hårt ska det gå. Hårt ska det vara. Nu ska vi nu kolla på Porsche här. Ja, för mig. Det är så här, jag gillar att det är Dreamhack. Folk är skittaggade på DH. Vi bara... Vi drar in på Porsche! Nej, vi såg en gul jävel utanför här. Han såg så jävla vacker ut. Vi ska in och kika. Tjena, jävlar. Tjena. Det är bra. Jävlar, den här är så jävla fet alltså. Den här är inte den manuell väl? Nej, det är trikolor. Det är det. Ja, okej. Den här är så jävla fet alltså. Folk får säga vad de vill alltså. Nej, men den är så vacker. Den är så vacker. Alltså, det är en grej att se på bild och på videos och grejer. Men in real life, det är en helt annan grej. Det här är ju en GT3. Det är ingen RS, men alltså den här hade jag valt. Det är 2022. Jag hade valt den här före en GT3 RS 2016, 2017, 2018 liksom. Kolla på den. Kolla bakom på den också. Jag gillar en sån fan alltså. Vi går och kollar vad Anton gör. Han köpt någonting. Vilken är det här då? Ja, här. Ja, men det är också... Jaha, det är också en... Ja, ja. Det här är så jävla snyggt. Ja, schysst detalj liksom. Så här har vi en 718. 718 är inte... Nej. Nej. Det är exakt det sån här jag har. Orange, svart liksom. Dock är en GT2 här, den är för galen. Kan fan inte skaffa alltså. Ja, en GT3 är det så här. Baksidan? Den ska ju ut. 2016. Nej, den ska ju ut i försäljning. Jag skulle ju köpt den förra våren. Jag ångrar mig så jävla mycket när jag gjorde den. Fan alltså. Varför köpte jag inte den förra året alltså? Det är... Fan. Ja, nej, men det är kul med bilar alltså. Det är kul med bilar. Det är lite roligt att Anton går ut och äter oss körkort. Vänta bara för fan, nästa vecka. Den rätten alltså, den är god alltså. Den är god, du snackar om en kapa, men på den här vill man inte ha. Nej, den här vill man inte ha kapa alltså. Den här tycker jag är soft. När jag var med Fälkan en gång, då kröp han bakom buren. Men även om den hade fått plats på den här. Nej, jag tror fan inte det. Gå och kolla på den här gulliga där borta. Det här är en Carrera SB. Carrera 4. Nej, Carrera S. Alltså den här är ändå bra, den här går 2000 mil. Det är en 2020. Inte lika rolig inledning kanske. Det är inte samma, men... Det är en sån liten... Ja, jag gillar inte den vingen. Det är en sån som fälls ner. Det är riktigt grisigt. Ja, den här är lite konstig kanske. Summan av allting. Så här. Jag blir alltid så jävla taggad på att bara köpa bilen när jag kliver in på sån ställe. Man blir taggad på att bara knega mer liksom. Ja. Nu vet jag. Du har satt mål för mig själv. Nästa sommar för fan. Nästa sommar. Nästa sommar. Nästa sommar. Ska vi skaka handen nu? Nästa sommar då har vi en varsin Porsche. Varsin Porsche. Har vi inte det, då ska vi skämmas. Då skäms vi. Ja. Kom ihåg det. Kom ihåg det. Så vad det blir för Porsche, det får vi se. Det kan bli någon jävla... Alltså om det har gått dåligt så blir det en jävla 100 lax liksom. Ja. Men det ska bli någon Porsche. Och helst någon sån här inne liksom. Någon över millen. 100%. Hörrni, nu är vi framme. Scandic Elmia. Här har man varit några gånger och gjort lite bus och allt möjligt. Och nu är vi tillbaka. Det känns som att man har så här mognat till sig lite. Alltså det har inte... Vi har inte varit på Dreamhack nu på... Vad är det? Vinter 2020 var det senaste. 2,5 år sedan. Jag fick fram en Snapchat. Och det var 3 år sedan. Det var när vi söpte ner Felix här. Ja, just det. Gamla DH... Konungen, legenden. DH-assistent. DH-kingen där. Ja, liksom. Ja. Riktig legend. Han söpte vi ner och det är 3 år sedan. Jag fick fram så här Snap Memories liksom. Känslan att vara här nu. Det här är ändå tradition för oss. För er som inte hänger med nu. Det är Dreamhack. Det är Dreamhack Summer 2022. Det har inte varit något DH på grund av Rona och allt vad det är på 2,5 år. Vi är jävligt taggade. Vi brukar vara typ 10-15 pers. Men det är bara jag och Anton idag. Och bam. Ja, just det. Det är nu du ska ha den här. Wow! Så då är det lördag, det är första dagen. Vi ska checka in på hotellet nu här. Och sen ska vi in på DH och bara stöka och kolla vad som händer. De släcker ju ner hela Dreamhack och invigning om 55 minuter. Och det vill man ju alltid se. Det är en klassiker. Så jag tänker att vi checkar in här snabbt och byter om. Och så drar vi in på Dreamhack. Det här blir kul som fan.
Fan, jobbar ni i DreamHack eller jobbar ni i Scandic? Man kan fråga det, eller? Ja. Ja. Jag känner mig som en... Men du, det är båda också. Det är Scandic-bandet och det är Trio-tischan. Ja, precis. Matchar perfekt. Blandning där. Det är jag. Tjena, tjena. Vänta, där flyger de. Tjena. Nu visar jag den här jäveln. Jag vaknar upp och har ingen aning vad som hände. Dagen efter Summerburst på söndagen där. Nej, på måndagen. På måndagen så vaknar jag upp med det här. Och jag kan säga så här. Ni tror att det här är allt. Det såg ut. Tänk er den här, fast 6 gånger större. Så ja, den var fan grov. Också. Den var grov, men nu börjar jag lägga sig lite. Jag har sagt akuten och grejer. De bara, gå hem och vila med dig för fan i helvete. Och gav mig inga mediciner, ingenting. Jag ville bara ha lite fucking mediciner. Fan. Jag har precis deffat. Och det är alltså bra, det är bra ljus. Okej, 3, 2, 1. Känns som vi checkar in på nya jävla hotell varje vecka. Helvete. Är det någon här inne? Nej. Känns som vi checkar in på nya hotell varje dag. Alltså jag och Anton var i Båsta igår. Och i Halmstad. Idag är vi i Jönköping. Ja. Imorgon är vi fan i Monaco liksom. Det vet vi aldrig. Det får vi se. Vi vet aldrig. Ja, det var en view utöver HV71. Fan vad kul. Nu är vi här. DreamHack Summer 2022. Alltså såhär, jag är rädd att folk har liksom glömt bort DreamHack nu under så här Rona-åren. Och typ, det är inte någon folk här. Det skrämmer mig ganska mycket den tanken, ja, jag spelat här. Det är det. Men. Men jag hoppas att det kommer mycket folk. Vi kommer filma en liten rolig video nu imorgon. Jag tror Fredrik kommer hit, vi kommer iväg lite dojer och sådär. Så för det igår, vi ser det igår. Och jag är jävligt jag är taggad på DreamHack här. Jag är bara taggad på, glider runt på DreamHack på dagarna och bara ha jävligt kul. Och på kvällarna, då är det bara fest i hela staden. Jag har ju hört att, vi har ju sagt det, vi ska inte dricka den alkohol under den här helgen. Men jag har hört att vi ska dricka ikväll. Vi tror som fan, vi ska ha kul, kingen. Så det blir lite fest ikväll igen. Tjena, tjena. Ja, hej på er. DreamHack Summer 2022. Det var inte igår, det var DH. Nu är det dags igen här. Tjena kingen, hallå där. Det är folk överallt, solen skiner. Ja, vi mår jävligt bra, vi är på väg in här nu. Och ska hälsa på en grabbar, kom igen. Tjena den. Don't leave me hanging bro. Kill konung. Vi langar bickan. Ja, kung. Vi tar henne också då. Vi tar henne också. Ja. Snyggt, ta med. Får vi vara på YouTube eller? Kung, ja för fan. Det är klart. Men kul att se hörni. Kanske det sen också. DreamHack har inte varit på 2,5 år. Rona season och ni kan röra lite. Men nu är flagg in. Nu händer det. Nu är det dags igen. Är det? Jo, det är det. Du känner igen oss. Alltså på riktigt. Nej, är det du? Har inte ni vuxit ifrån? Nej, vi har inte gjort det. Vad är det här? Och här. Det här får jag fråga en dag. Summerburst förra helgen. Du slängde ut oss på DreamHack en gång. Ja, kommer du ihåg det? Ja, no shit. Det var skitfulla. Nej, vi har inte druckit någonting. Men nu kör vi bara såna här koffeingrejer. Nu är det bara alkoholfritt. Ja, fan om vi grabbar. Tjena. Nu är vi inne på drömmarket. Kolla vilken cool grej jag fick här. Så det är nice. Mot D-hallen. Invigning om 5 minuter. 5 fucking minuter. Ingen senap, ingen ketchup, ingen dricka på 5 minuter. 5 fucking minuter. Ingen senap, ingen ketchup. 5 minuter. Vi kör en bild här. Snabbt som fan. Vilken, vart kör vi här? Kung! It's crazy out here. Vi har inte sett någon sån här invigningsgrej på... Det är 3 år. Vi står här och det är launch party. Jag vet inte fan, nu är det fest här. Kolla här, vi har en ananas. Då har vi den. En grön. Jag har varit på nästan varje invigning på DreamHack sedan 2012, 13 kanske. Fun fact, jag och Anton träffade varandra för första gången. Inne på DreamHack. Nu står vi här. Och helt redo. Det var många år sedan. Ja, det var det. Ännu ett år. Det är kul. Det ska det bli kring. Så lägger till, vi är på DreamHack, det är jävligt mycket folk, det är jävligt kul. Nu ska vi låta Pantamera-monten hänga lite där. Kallingarna är vi faktiskt på. Så varför inte dra dit och rappa dem lite i monten också. Langa lite bickor. Det blir jävligt kul tror jag. Tjena. Hallå! Hallå! Får jag med videon? Ta med dig på YouTube. Får jag med? Jävla kul. Jag gillar ölkorv. Ölkorv? Är det video? Oskar, gör lite beatbox. Nu, det är att vi kommer lira en 2v2 CSGO-turnering. Det är jag och Dat mot Kjelle och Sundling. Ni ska kolla mina Twitch-livestreams
ni kanske vet vem Sundling och Kjelle är. Ja, men det är två karaktärer skulle man kunna säga. Sundling, grattis till studenten. Sundling, jag tar ut studenten! Det är bra. Det gick bra. Jag är glad över att grabbarna fick vinna. Sundling och Kjelle-Välle. Kjelle-Välle. Ja. Det är kul att de får plocka en vinst ibland. Ofta är det jag som vinner, men jag kan acceptera det. Träffade Magic Mike här. Tjena allihopa, det är Magic Mike. Vad säger ni då allihopa? Ja, vad ska jag göra på Dreamhack då? Faktiskt, det var bara bilder jag tog idag. Alltså. Det är mycket bilder. Ja, jag klarar inte av det. Så mycket det är inte lätt att vara kändis alltså. Men vad händer med er? Hur länge är du här? Jag tänkte att jag ska vara här typ en eller två dagar max. Ja. Jag har diabetes så jag måste sköta medicinen och så. Ja. Jag kan inte vara borta hemifrån länge. Ja, jag förstår. Annars är jag svimma och det är inga Magic Mike för. Nej. Magic Mike måste hålla sig vid liv liksom. Ja, men, det är viktigt. Men jag har en grej att säga. Ja. Kan du vara min PT? Ska jag vara din PT? Ja. Vi löser det. Bor du i Stockholm? Nej. Var bor du? Malmö. Men jag ska till Malmö nu i juli. Jag är där i typ tre veckor. Vi kör lite gympass då. 100%. 100%. Vilka vill se lite gym, lite bankpress med Magic Mike? Skriv i kommentarerna. Så löser vi det. Min fucking tränare! Hallå då, gott folk. Nu ska vi filma en liten video här. De här grabbarna. Det kommer bli kul. Jag ska gästa deras kanal. Så vi ska gissa pro gamer. Det kommer vara fem grabbar, eller hur många personer kommer det vara? Ja, det sex personer med en luva på sig. Och vi ska ställa lite frågor och med hjälp av frågorna ska vi försöka komma fram till vem som är en pro gamer. Jag tror det blir jävligt svårt. Det är riktigt... alla kommer likna One Cuz. Jag gick förbi här nu och jag såg massa gröna luvor bara. Och jag tänkte också bara, är One Cuz? Så bara, nej, han har en annan bit typ. Så det är väl dags snart. Jag tycker att mitt inspelning är så långa vi lite bickar. Det är jävligt viktigt. Jag gömmer den här under. Det finns ingenting där. Det är läskigt om den syns för allmänheten. Okay. Så du gömmer dem där under. All right. Jag ser ut som rullar då, va? Tjena! På ner! Nu jävlar ska vi gissa lite folk här då. Här sitter de ju. Tjena allihopa! Hallå där! Har du är kvar här? Ett hallå där! Grymt. Tjena! Kungen! Snyggt. Men det är, jag tror fan, där någonstans är typ första dagen avklarad på DH. Det var några timmar nu, filmat lite, hängt lite, träffat lite folk. Nu ska vi försöka hitta Anton, han kör en IRL live någonstans. Jag vet inte om han är på hotellet eller vart han är. Men jag tänker att vi går ut där och... Ja, kolla här! Hallå där! Hur mår vi? Det är bra, själv då? Vad händer då? Jag tänkte gå ut och andas lite. Ja, men gör det. Det börjar bli varmt alltså. Det är bra. Ja, vi har varit här sedan 9 i Barbellsmontern och... Åh, jävlar. ...kört så här reaktionsgrejer. Ja, jag börjar se suddigt nu alltså. Ja. Hello! Det är en dubbelvlogg här. Du är... Det ska vara kamerasexa. Nowadays nothing really excites me. Only one of me and nobody... Den här hatten fick jag när jag var med i ett avsnitt av Lyxfällan av killen som vi hjälpte. Mannen, erkänn, det är du som satt i knipan. Känner mig lite som Notch när jag på den här. Kanske, jag kommer välja folk från publiken. Boss-beteende. På väg till main stage. Samuel ska göra ett försök att bli Sveriges Mr. Beast från Wish. Med hjälp av Merch Sweden. Vi har Dois, vi har Notch-hatten, trolleri-hatten. Det kan bara bli succé. Vi har massa feta skor här som vi kommer... Så här, vi kommer vara folk upp på scenen som ska köra... Lite utmaningar mot varandra. Så vi behöver 15 personer upp på scenen helt enkelt. Det är väl det. Jag vet inte hur vi väljer det här. Vi ser en grabb här. Tjena. Elliot. Du följer ju Merch Sweden här ser jag på TikTok. Men det är klart du ska upp här.
Grabben utan tisha, han ska upp, han ska upp, han ska upp. Det är du går in där borta. Nu är vi uppe i 3 personer här. Vi behöver 15 stycken. Du som har 2 armar, exakt där. Vem har störst biceps? Oh, ja. Ah, jag tror det är han, jag tror det är han. Jag är ledsen att säga jag tror han har störst biceps. Han har störst biceps, det är du. Ja, du hade dock mindre biceps än han här. Det är bara att träna hårdare. Nästa år, King, då är det din. Okej, vi har hittills bara valt grabbar. Är det någon tjej som vill med eller? Nej, men ärligt nu. Jag frågar om någon tjej vill komma upp här. Och så är det bara grabbar som fortsätter skrika. Ska Gurkis komma upp här, ja eller nej? Ja. Gurkis, kom upp här, Gurkis. Ja, och gå in dit borta. Där borta. På kanten. Magic Mike, upp med dig. Du ska vara med, Kingen. Är alla uppe här nu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Vi är 15 stycken uppe på scen. Då drar vi igång då. Vi är på DreamHack och vi står på main stage. Och vi har samlat 15 personer som är här på scenen. Som ska tävla om lite skor ifrån Fredrik från Merch Sweden. Så tack så jättemycket för det. Välkommen hit. Tjena. Dubbelmick här. Så vi är 15 personer på scenen som ska bli en person. Det kommer vara massa olika utmaningar under tidens gång. Så den som är sist kvar kommer vinna något jäkligt fett. Men de andra kan vinna grejer på vägen också. Frågan är så här, ska vi avslöja vad priset är eller ruvar vi på den liksom? Nej, det tycker jag inte vi gör. Jag tycker vi kör igång. Så välkomna hit allesammans. Nu kör vi igång här. Okej allihopa. Så vi har den magiska hatten här. Och i den magiska hatten så har vi lite lappar. Och det är, vi gör så här. Hallå där. Du, säg ett nummer. 1, 2 eller 3? 3. Okej. 1, 2 eller 3 kan man få här. Ni kommer få en random lapp. Alla som får lapp nummer 3 åker ut. Så simpelt är det. Ska vi börja med Magic Mike kanske? Får du nummer 3 så åker du ut. Magic! Magic! Mamma knuller, vad det är 3! Det är synd. Men det var kul att du ville vara med ändå. Kung. Applåder. Okej, vi kliver vidare till nästa person. Vad är namnet? Välkommen hit, by the way. Daniel. Och nu ska du välja en lapp. Det är bara att trolla lite med fingrarna i hatten här. Ja, då öppnar vi upp här. Och vi ser nummer 3. Oj. 2 åkte ut än så länge här. Nästa grabb här med pantomera-hatten. Välkommen hit. Vad är namnet? Tjena Elliot, din tur att välja en lapp. Är vi nervösa? Lite nervösa. Det är nummer 2 och han är kvar. Applåder för det. Välkommen hit. Bara ta en lapp, Kingen. Spännande. Nummer ett! Och han är kvar. Du kan slänga den eller någonting bara. Välkommen hit. Nummer 3 fick Ebba. Det är bara slänga lappen. Ebba, skitkul att du låg med. Syn. Ska jag välja? Då väljer jag dig, Kingen. Och så öppnar du upp den. Nummer två fick han. Han är kvar i tävlingen. Ja, det är din tur. Vad är namnet, by the way? Mohammed Ahmed. Välkommen hit. Ta en lapp. Det är nummer 1. Och du är kvar. Jag får den. Tack så mycket. Vad är namnet? Jack. Tjena Jack. Ta en lapp. Nummer 3. Vad är namnet? Mia, välkommen hit. Vi har nummer 2. Och du är kvar i tävlingen. Kul. Gurkan, Gurkis. Hur är läget med dig då, Kingen? Det var inte igår. Nej, det är bra. Du är nervös nu. Ta en lapp och må bra bara. Senast man hörde Gurkan så lät inte hans röst så här mörk. Ja, jag fick 3 förresten. Han fick nummer 3. Han åkte ut. Oj. Jag vet inte varför vi applåderar. Kingen, jävligt kul att komma hit. Välkommen hit, vad är namnet? Lukas. Tjena Lukas. Ta en lapp. Oj, jag tror inte det är mycket nummer 3 kvar. Och han har nummer 1. Nummer 1. Vad är namnet här då? Oskar. Tjena Oskar, välkommen hit. Ta en lapp. Nummer ett. Vad är namnet här? Moa. Tjena Moa. Och det är nummer 1. Och du är kvar. Vet du hur många är vi kvar här? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jag tror faktiskt inte det är fler som kan åka ut nu. Öppna lapparna och bara kolla. Så säkerhetscheckar vi här. Nummer 2, exakt, du är kvar. Vad heter du, by the way? Axel. Nummer 2, du är också kvar. Kung. Så 15 personer har blivit 10. Det gick väldigt snabbt. Nu kommer vi hoppa vidare till nästa utmaning. Så ni kommer få 2 minuter på er att välja en person här som måste lämna. Simpelt. Så timern startar om 3, 2, 1. Let's go.
Vad tror vi Anton? Vem kommer de skicka ut? Jag vet inte om de kommer igenom med någon deal här. Kanske de delar på vinsten. De kanske bröstar och drar ifrån men tar lite av vinsten, vem vet? Ja, nej, men det är lite intressant faktiskt. Det är lite random att man bara skickar ut en person sådär. De känner inte ens varandra tror jag. Oj, oh, nu verkar de köra någon... vad gör de? Nej, nu håller de på att kolla på varandra skor. Vem har fetast då? Ger, nej, men vadå? Du kan väl brösta liksom. Okej, vi har 45 sekunder kvar innan ni måste ha bestämt er för en person som ska lämna. 25 sekunder kvar. Och där är det slut! Nu ringer timern. Vem har ni valt? Har ni kommit fram till någon som ska ut? Har ni det? På riktigt? Okej, räck upp en hand. Vem som ska ut? Du går ut! Applåder! Då kan jag säga så här, min herre. Vi går hit, kingen. Vi går hit. Kom hit. Du har vunnit ett årsförbrukning av Air Force dojer här. Så du kommer få, varannan månad kommer du få på nya sådana här dojer av Merch Sweden. I ett helt år framöver. Så det är jävligt schysst. Så det är ändå kung som offrar dig. Lämnar inte. Jag lämnar inte mig heller, kingen. Plus att du nu får välja en som ska ut. Oj. Ja. Tråkigt. Nej hörni, jävligt kul. Tyvärr ingen pris på dig, men... All right allesammans, nu har det dags för Hela Havet Stormar. 8 personer ska bli 5. Allihopa, vi gör oss redo. När musiken sätts igång, då går ni. Då kör ni här varvet runt och när musiken stannar så ska ni sätta er på en stol, bam. Och den personen som inte får någon stol och hamnar utan stol, den är tyvärr ute. Vi kör väl igång när musiken startar. Så, och där åkte den ner. Oj. Jättekul att vara med. Applåder. Då är vi helt plötsligt... Är det 7 kvar bara? Det är 7 kvar. Och... Här ska ju faktiskt 8 styckna bli 5. Så om ni ställer upp så drar vi bort en stol. Och där! Oh no! Jag har inga ord. Du har inga ord, men någonting måste jag ändå säga. Applåder, vad fan! Kungen då. Just nu är de 6 personer kvar. När musiken rullar så kör de sista rundan. För det är... De ska bli 5 pers helt enkelt. Så simpelt är det. Så vi sätter igång musiken så kör vi! Och där åkte vi ner! Och vem fick inte en stol? Oh no. Du, bra kört. Har vi några sista ord här vi vill säga innan vi lämnar scenen? Ja, Oscar ska vinna. Ska han det eller? Ja. Jag tänker att vi bara tar ett litet varv runt och bara jag måste lära känna er lite bättre liksom. Vad var du hette? Jag är så dålig på namn. Oscar. Det var du som skulle vinna, eller hur? Vad är det hon sa? Ja, Oskar ska vinna. Hur gammal är Oskar och vad gör du på DreamHack? Jag är 16, fel och vuxen. Jag är på att spela. Så du sitter inne i D-hallen då antar jag och bara gamar? Ja, så Kung. Och vi går vidare till herren här. Vad gör du på DreamHack? Nej, men jag är här för alla artister som ska uppträda på scenen. Ja. Men nu är du artisten som står på scenen med mikrofonen. Det kanske blir en dag. Vi gör ju musik under namnet Udde. Ja. Okej, okay, ja, men kul. Har du haft det bra på DreamHack än så länge då? Ja, det är chill. Det är chill. Kung. Och hur gammal är du, by the way? Jag är 30. 30? Kung. Här är den här då. Vad gör du på DreamHack? Jag kom hit idag för jag ska baka en sockerkaka. Jag vet att det låter konstigt. Ja, det låter jättekonstigt. Berätta mer. Ja, jag tog med så här, mjöl, socker och ägg hemifrån. Lade i en liten bunke med en visp. Och sen gick jag till Arla båset här borta. Frågade om de hade mjölk och smör. Och de bara lätt, så vi fixade en sockerkaka. Så om ni är sugna på sockerkaka kan ni komma förbi Arla vagnen 6 ungefär. Så bjuder vi på sockerkaka. Vilken kung! Ja, det applåderar vi för. Sockerkaka till folket. Här är den här då. Vad gör du på DreamHack? Du ser ut som en glidare liksom. Eller sitter du och gamar kanske? Nej, jag bara kollar runt.
Ja, du är från Jönköping då, eller? Drar man alltid till DreamHack om man bor i Jönköping och bara ändå har vägarna förbi, liksom? Det är ett måste. Det är ett måste. Ja, kung. Och vinner lite grejer. Precis. Hur gammal är du? 15. 15, kung. Då kör man moppe. Här är den här då. Vad gör du på DreamHack? Jag är min bror och kollar på tv-spel. Kollar på tv-spel? Är du här över dagen bara, eller? Ja, bara över dagen. Ja, är du från Jönköping? Ja, det är jag. Kung. Så men vadå, du sitter inte och gamar. Varför då? Ja, för jag har råd. Va fan, Kinge. Ja. Hur gammal? Du, vad sa du? 14 var det? Nej, 15. 10. Vad sa du? Är du 10? Ser han ut vara 10? Det gör han inte, va? Han ser äldre ut, tycker jag. Han är 10, alltså. Legend. Och här uppe står han. Nu ligger det till så här. Nu ska vi köra en klassiker här på DreamHack. Eller är det kanske? Nej, det är det nog inte. Nu börjar jag ha min kompanjon Anton här att hjälpa till med lite. För nu ska vi kolla så att ingen fuskar här. Ja. Vi kommer köra armhävningstävling här nu. Oh. Jo. Det är en person som kommer åka ut på det här. Så det är 5 stycken som ska bli 4. Alla ska göra armhävningar i gemensam takt. Den som inte längre klarar av en armhävning åker ut. Anton, vill du räkna ner och säga liksom press liksom? Eller vad är det man säger? Ja, nej, jag håller ögonen öppna här. Spända och kollar så att alla utför en riktig armhävning helt enkelt. Ja. Är alla redo? Så när vi säger ner, då går ni ner. Och när vi säger upp, då går ni upp. Och så fortsätter vi bara sådär tills någon inte orkar längre. Yes. Så Anton. Då säger vi klara, färdiga, ner. Upp. Ner. Upp. Ner. Upp. Ja, det är ju lite... Nej, det är det inte redan. Alltså, det är ju lite halvdana armhävningar där. Han har ju faktiskt satt sig sådär, så det är ju, han har ju gett upp. En applåd, gott folk. Det är en applåd ändå, det är en applåd. Har du några ord? Nej, alltså, jag är inte den som tränar och tänker inte börja nu, så jag jobbar på mina chipstuttar och fortsätter med det. Kungen, kungligt. Nu är det dags för en utmaning och det är att vi ska käka lite billig pizza. Okej, grabbar, jag hörde att någon sa att de inte var hungriga, men jag hoppas ändå att ni är lite sugna i alla fall. Personen som sist äter upp 3 billig pizzor åker ut. Ta 3 billig pizzor där. Det är nästan krig om pizzorna nu, alltså. På min signal, då börjar ni käka. Och personen som sist har ätit upp, ja, det som är kvar, det som inte orkar liksom, den åker ut. Så de personer som, de 3 första som käkar upp, ni vidare. Gör er redo. Nyp tag i degen. Så räknar vi ner. 3, 2, 1. Kör! Är de varma eller är de funkar? Är de för varma? Är de perfekta liksom? Kungligt. Shoutout till köket där på DreamHack som värmde pizzorna. Kungar. Anton är bäst maskar på en pizza från ingenstans. Jag ska bara säga att jävla gott det ser ut. Jag drog den. Oj. Nu är vi på DreamHack. Han kör ett bett av 3 samtidigt. Men ja. Ingen har käkat upp en hel pizza än. Men det börjar... Och jävlar, vad hände? Det här går inte snabbt. Du mår inte så bra. Du är liksom mätt eller mår du illa eller vad? Du är en blandning av allting. Och vi hoppas inte att du kexar. Anton, du är jävligt snabb. En pizza är nere här. Jag tänker att det här kan hålla på så jävla länge. Så jag bara nästan fundera på om vi ska sätta en timer typ av 5 minuter liksom. Vem kan... äta mest på 5 minuter. Jag drar igång en liten timer här på 5 för att inte det här ska ta hela livet. Där går 5 minuter igång. Får börja trycka lite här. Hur känns det? Alltså vem ligger pyr till här? Tyvärr. Det är inte för att jag tycker mindre om Oskar, men han har bara mer pizza kvar än alla andra liksom. Tyvärr. Den traditionella Billys pizzan på DreamHack. Den är kul att se här faktiskt. Hur många minuter är kvar? 3 minuter och 45 sekunder. 2 pizzor ner. Det är bra. Du har smält i det 1. Snyggt, kingen. Var 3 lite mycket kanske? Jag brukar käka 3 liksom. Ja. Ja, jag måste nog äta 3 för att bli mätt. Eller lagom liksom. Ja. Ja, grabbarna tävlar då om ett par jäkligt schyssta dojer här bak som vi ser.
kanske en årsförbrukning eller bara kanske ett par skor, det vet vi inte nu. Det är återstår att se. Och här går det riktigt snabbt. Det går riktigt snabbt. Riktigt snabbt. Är någon i publiken som har storlek 44? Oj, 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 oj. Är det så många 44 här? Okej, okej. Oj, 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 oj. Grabben med den vita kepsen. Grabben med den vita kepsen och få dojerna. Kung, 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 kung. Grattis, king. Grattis, kingen. Ja, men du är ju... Du har ju typ vunnit. Där vann du. Eller vann. Du är vidare. En applåd, en applåd. Han har käkat 3 billigspizzor. Anton, du får skynda dig på, för de är ju bara typ en minut kvar. Jag vet inte vad timern ligger på liksom. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Då ser vi att du är vidare. Du har ätit jävligt mycket också. Och nu lägger jag en plot twist på det här, grabbar. Grattis, ni två är i finalen. Och tyvärr, grabbar, ni är ute. Det har blivit dags för the final. Vi tar bara lite snack här först. Hur känns det? Du har kommit så här långt nu. Var det väntat eller vad? Hur känner vi oss? Ja, men det var det här jag förväntade mig. Jag hade blivit besviken om jag inte gick i finalen. Jag hade blivit besviken om jag inte vann finalen också. Så. Legend, legend. Och du då, min gosse? Det känns bra. Det känns bara bra. Alltså, har du kämpat mycket för att komma hit? Eller har bara liksom, det var ganska lätt liksom? Det är lall. Det är lall. Vi får se om det här är lall då. För nu kommer ni få 5 minuter. Det är dags för en, vad blir det? Rap battle, diss track. Oh! Ni får 5 minuter på er. Skriva lite bars. Dissa den andra personen. Säg lite grejer liksom. Vi är på DreamHack. Vi kommer dra igång ett beat. Ni kör en varsin mikrofon. Och publiken får väl bara skrika högst liksom till vem som är bäst. Så det är publiken som väljer vinnare. Så har ni telefon på er och kan skriva ner? Ja. Så det är bara ta en stol och sätt er och kör liksom. Så länge kollar jag på lite dojer. Oj, oj, oj. Var de här, är de här nice? Nej, var ganska... Jo, de var nice, men de är... Men det är storlek 40. Vem har storlek 40? Det här är storlek 44. Oh. Ett par Razer Blue storlek 44 flyger ut här nu. Och det är de som fångar dem som får dem. De är ändå jävligt feta. Okej, 3, 2, 1. Där flyger de där. Upp där nästan. Oj, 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 oj. Jag vet inte vem som fick dem. 3-4 personer som fick dem. Ni får komma överens om dem där. Vem? Där har vi en, där har vi en. Grattis, grattis, grattis. Du måste få lådan också. All right allesammans, nu är det dags för finalen, nu kör vi igång, det är dags för lite rap roast. Då vill jag att min herre här som är så jävla duktig på att käka pizza, det är du som börjar här. Det är du som börjar, så när beatet sätts igång, då kör vi! Är ni med? Vi kör! Lek ball med dina Jordans och Chains. Du är ändå inte ens nästan lika ball som mig. Haka skägget tomten. Skaka av tillbaka till mig skiter. Fan inte bättre heller. Du från staden vid Vättern och jag från Karlstad här i Hagen. Jag äter med 3 billys i magen. Logga tjejerna, skägget och längre håret. Jag är en diamond pick, du är cobblestone. Följ mig på Twitch/Frodomon. Jag förstår varför du kommer upp här och liksom kollar dina skor och hittar dem på bitten eller vad fan. Vad är det med sånt? Jag tror det var allt där. Jag tror också det. Det är kul, det är kul. Bra, bra, bra grabbar. Bra, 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 bra. Men då gör vi väl det väldigt simpelt. Om ni kommer fram hit så låter vi väl publiken rösta vem som är bäst. Ni skriker bara på den jag pekar. Så vad tycker ni om grabben här? Var han bra? Eller konungen här? Åh!
Okej, okay, jag tror vi har en vinnare, gott folk. En stor applåd till vad namnet? Lenka! Bra vi båda. Jävligt kul att vi var med. Men Lukas, du har faktiskt vunnit en årsförbrukning av skor från Merch Sweden. Du kommer få nya skor skickade till dig varannan månad i ett helt år. Så det är jävligt bra. Ja, ja, kul, kul. Och du kommer få ett par dojer också. Tyvärr inte en årsförbrukning. Men ändå någonting. Du kommer ändå till finalen liksom. Det är tvåa. Så gott folk, innan jag signar ut härifrån så kommer jag skicka iväg ett par sista dojer här nu. Personen som fångar dojan, den får allt. Den får den här kartongen. Jag gör bara så här, jag kastar bara bakåt. Jag kastar bara bakåt. Det är det sista jag är iväg nu i publiken. Tjena, tjena! Vem fick den? Vem har den? Vem har den? Vem har den? Vem har den? De krigar lite om den fortfarande. Grabben har den. Kung, kung, kung. Här har den. Han hade inte ens rätt storlek. Men grattis ändå. Allihopa, tack som fan till alla som kollade. Tack till alla som var med. En stor applåd till alla. Nu kommer vi till Pantamera-monten så kastar vi lite boll här. Ska man vinna lite kallningar, keapål, strumpor, hatta, tofflor, tisch och överallt. Så jag vill ha någon som möter mig på det här för första. Vi börjar med det. Det krävs lite poäng för att vinna lite grejer. Så tre bollar får man kasta och då kör vi igång. Miss på första. Lycka 20. Vad går det för nu då? 30. Gå för 30. Kom igen då. Åh, det är nära. En boll till då. Vilken går det för? 30. 30, jag gillar det. Nej! Vi kör mot den. Jag safear med en 10 i början, bara på en 2-0. Okej. Nej, det var inte så bra. Vet du vad? Jag kör samma 30 som du gick för, men jag kommer sätta det. Ja, kör det. Nej, det gjorde jag inte alls. 3, 2, 1. Nej, vi var lika dåliga. Gå ut och snacka med den här jäveln. Jävla kameran har. Helvete. Ja, nu jävlar ska vi åka bil här. Det här är Hellman för er som inte vet det. Jag var hemma hos han och käkade en hamburgare förra våren. Var den god eller? Den var jävligt god. Alltså den var riktigt nice. Frågan är så här, när är det final? Får man vara med där eller torskade jag den? Det var så jävla oklart vem som vann i ditt avsnitt om man ska vara ärlig. Oklart. Ja, jävligt oklart. Jag men tycker då man får kommentera där nere kanske eller? Igen? Ja, igen bara. Ja, igen. Ja, det blir Hellman då kanske. Nej, vi får se. Ja. Men nu har du Hellman har en R8 och solen är på väg ner i Jönköping. Vi tänkte åka ut i bil och följa efter. Och jag ska åka med den här jäveln sen också. Och så ska du gasa. Så. Yeah. Du ska gasa. Vi håller oss inom lagens ram. Hur är kopplingen på den? Är den skön? Ja, men ettan är väldigt... Alltså när du lägger i ettan typ, och dragsläget är lite... Ja, det är lite sabbar liksom. Ja. All right. My bag and I got a brag, I do this shit for real. When we was down and we had nothing, we had to share a meal. We put the shit in overdrive with no steering wheel. Shorty throw that thing back in a pair of heels. Yeah, she be right. Helt jävla ärligt, jag blir så fucking arg. Jag tankar och jag tankar och jag tankar och jag tankar. Och jag betalar skatt och skatt och skatt och skatt. Kan vi ändra det på det här eller? Du bro, du har en jävla ärlott, det är synd om dig. Hur mår du egentligen? Nej, jag mår fan inte bra. Jag förstår det. Lägg en bön här nu då. Böna lite. Börna. Oj. Sebastian glider upp här. Jag signade typ 5 stycken sån här i Pantomera-monten. Du har 2 stycken av dem. Det är legendary. Det finns 3 till ute någonstans här i Sverige och vi vet inte vart de är. Men du har 2 av dem. Ta en giffen. Nej, ta en sista giffen. Nej, Bella, ta en. Ta den sista giffen nu. Kom igen där. Snyggt. Det är lördag, kingen. Det är lördag.
Eller är det? Nej. Det är söndag. Det är söndag. Alltså ärligt talat nu, det är inflation. Allt går upp i butikerna. Diesel går upp, bensin går upp. Men! Någonting du gas går upp! Någonting du inte klagar över, det är att bilens värde går upp. Det klagar du inte på kringen. Ja men vadå, jag ska inte sälja den. Jag vill, nej, jag vill ha kvar den. Jag måste kunna driva mig framåt. Eller vill jag ska gå med mina bara ben. Ska jag göra det? Ja. Nej, jag är jävligt spännande. Så om, vem är det som bestämmer i Sverige nu? Magdalena? Magdalena Andersson. Ja, om du ser det här, helt jävla ärligt, ända den här skiten. Det står en nolla nu. Ja, det står en nolla. Ja, det är bra. Så där ska det vara. Jag kommer börja dumma grejer annars. Du kommer börja slanga bilar. Jag kommer börja slanga bilar annars. Och det vill du inte att jag ska göra. Välkommen tillsammans till sista dagen på DreamHack. Det är inte söndag då, det är fan måndag. Så här ligger till. Vi delade ut lite skor igår, vi var på scenen, vi körde, skitkul. Men jag tyckte så här, det var bara två gånger publiken fick dojer. Vi har två skor över, så jag tänker att vi glider runt lite på DreamHack. Vi hittar lite intressanta roliga personer och så ger vi dem här på dojerna till två lyckliga själar helt enkelt. Vi kliver in och gör kaos sista dagen. Och jag vill bara be om ursäkt för att vi inte filmat så mycket runt omkring inne på DreamHack. Alltså så här, som vanligt liksom. Men jag ska veta att tid har inte funnits riktigt. Jag har varit hos Pantamera. Och sen har jag fan, ja, vad har vi med gjort? Ingenting. Nej. Vi har åkt bil. Så, nu då vi på DreamHack. Let's go! Chirrup, damn, damn, come straight from the garden. I got a Halloween, the city of the Kandala, Dala, Dala, Bara Shalom, and Poor, the NNG. Happy Valentine's, it's reaching everyone. Hope you kiss and hugging and having fun. Walk up to a girl and say hello. What if she says no? Blah, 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 blah. How should I break it down for y'all? Boom, shake it down, I want my baby to come. Happy Valentine's to each and everyone. Hope you're kissing, hugging and having fun. Walk up to a girl and say hello. What if she says no, don't trip, just go. How should I break it down for y'all? Boom, shake it down, I want my baby to come. Har du inte sett det? Har du gjort det? Där behöver jag ha kringen. Lite protein till koningen. En för varje vecka liksom. Ja, det är bra. Tack som fan. Nu rör vi oss in på den klassiska rehallen. Alltså när man kliver ner här. Man går in i grottan där det bara osar lan liksom. Nu ska vi hitta någon som har storlek 40. För det är storlek 40 på de här dagarna. Jag vet inte vad de som Anton... Vart fan är Anton bara? Okej. Ska vi leta efter lite folk här då? Jag tänker att jag ska gömma på och sen ska jag bara säga vad har du på skosidek? Bara random. Ringer det här inne men jag kommer inte svara. Här satt jag för första gången tror jag på rymmet. Nej det var nog vid senare. Men här satt jag ett år i alla fall. När jag livestreamade Minecraft, jag var typ 13 år gammal. Jävligt kul. Vad har ni på skosidek? Jag har 42. 42? 42. Ja tjena! Hej, det här är jag. Här har vi, här har vi ett par 42,5. Ja. Vill du ha dem här? Vita Air Force. Helt nya. Kostar de något? Vadå de kostar något? Du får dem gratis. Va? Ja. Åh jävlar. Vill du ha dem eller? Det kan jag gärna göra. Det är från Merch Sweden. Dagga, dagga. Men. Så. Men. Men. Men vadå? Nej jag skojar bara, du får bara dem. Det är en gift från, från mig, mig till dig liksom. Från V2-familjen. Från V2 Merch-familjen. Ja. Ja. Dagga, dagga. Inga problem. Du, ha en bra dag. Samma. Och lycka till på bilspelet. Ja, tack, tack. Tjena, tjena. Ja, okej, okej, okej. Du råkar inte ha storlek 40. Storlek 40, vad du? 42, 43. Jag har fått ojär. Okej. Tjena, boys. Snabb fråga. Ja. Vad har ni för skostorlek? 46. 46? 44. Helvete, vilka jävla stora fötter ni har. Vad har du? Ja. Jag vet inte, men säg om man har stora fötter. Stora fötter, stora händer. Vad har ni för skosträck? 45. 45, 40, ja. Du? 46, 47. Oj, det var en jävla skillnad. Jag hoppas då, ger storlek 40 här. Jag vill checka hitta någon som har storlek 40. Bara en snabb fråga här. Ja. Vad har du för skosträck? 41. Ja, men han är 41. Ja. Ja, den blir svår, kingen. Jag står lik 40 här. Vad har du för storlek? Ja. Har du 40? Nej. No. Kan du bevisa det? Får jag se? Får vi se i dagen här? Du har 40 på riktigt? Ja, ja. Vill du ha på dagen? Ja. Vill du? Ja, men, här är 41. Det där är 41. Ja. Men man kommer inte passa dig då. Jag vill hitta någon som... Jag vill ge dem att det är någon som verkligen kommer ha dem och rocka dem. Det kommer passa.
Vi kliver över här då. Har du några coola dojor liksom? Ja, några. Du har ju. Har du några Jordans? Ja. Du har det. Har du sån här? Ja, nej. Det här är Smoke Grey tror jag någonting. Storlek 40. Ja, det är bara att testa dem. Passar dem. Så då får du dem. Ja. Den här är för liten för det. Jag säger det här direkt. Är det? Den är för liten. Jaha, okej. Ja. Nej men alltså, är det? Ja, jag är du säker? Är du, alltså... Fan. Nej, alltså jag... Alltså det känns ju som att det är en sån här bit liksom att röra sig. Han har ju storlek 40. Det är klart, men då ska han ha dem. Ja. Ja, ja. Vet du vad? Kör. Det jag hade provat är kanske på andra strumpor kanske. Är det så? Vet du vad? Om du bara lättar lite på skosnören, du kommer få i dem. Ja. Det där är bra. Ja. Får vi se på fossingarna. Jag har 46. Skulle det kunna vara storlek 40? Chaplar du. Det är inte så stor. Nej. Jag bryr mig inte. Du, kör hårt. Ta skorna. Skohorn funkar alltid. Ja, sorry boys. Va? Vadå sorry? Nej, men jag förstörde dem medan. Nej, men de nej, är dina de du. De är dina förstör kringen. Förstör dem mycket. Vill ni kringen? Det är lugnt. De vill inte förstöra kringen. Du får skorna. Det är en gåva från mig och merch-familjen. Ja, tack. Inga problem. Merch Sweden. Ha det gott. Hej då. Hej. Det är en bra video. Det är en jävligt bra video. Det är en jävligt bra video där. Den, är den okej ändå? Bra. Eller vad hade vi kunnat gjort bättre? Ingenting. Nej. Vi har maten också. Grymt. Okej, back in the day så skrev man att det är hallå för att få det här lilla hypet liksom. Och man ska skicka hallå så kör hela jävla D-hallen hallå. Vi provar igen. Kom här nu. Vi provar. Jag kanske behöver några som ska supporta mig. Ursäkta, kan inte ni supporta mig? Nej, det är återuppskapa det här hallå-grejen. Kan inte ni skrika med mig? Ja. 3, 2, 1. Hallå! Ja, det funkar i alla fall. Det funkar ju fortfarande. Trenden är inte borta. Hej då. Det var bra. Ha det bra, Kinko. Snyggt, Kinko. Snyggt. Nu ska vi ta den som svottnar. Den ska vi fånga upp här. Ja, jag förlorade. Jag förlorade. Ja. Vi har avslutat på topp. Och sen flossar vi lite också. Ja, snyggt. Alltså det här är grejen med mig. Att när jag går på dieter och deffar liksom i så här 30 dagar, 40 dagar och grejer. Sen är jag klar, är rippad som fan och så ser det bra ut. Då ska jag gå och käka en massa burgare varje dag och börja kraka skit. Och sen ser jag förjävlig ut, så ser jag ut som jag var innan jag började deffa. Efter 3 dagar, samma sak med dig. Du var också på en diet. Du blir tjockare nu. Jag kan säga så här, jag har haft lite jobbiga veckor nu. Så jag har varit borta på gymmet i 2 veckor. Och jag kan säga att den deffing jag gjorde, det är skitsamma för fan. Jag är tillbaka lika tjock för fan. Ja men deffan var då liksom. Nej, det var helt ovärt. Det var så jävla ovärt. Jag käkade en Benieri och... En, det var 2. 2. Vad kollar du på? Stäng av den jäveln. Stäng av den. Ja, jag ser ut om tisch alltså. Vad har ni gjort? Inne på DreamHack, nu är jag ute och solar lite. Dra till fucking vattnet, vart är det? Dit åt den höger. Varför då? Det är skitfint alltså. Har du varit badat? Ja, igår. Jag har inte varit så jag bara hoppade in. Jag ska spissa i din mun, jävla hund alltså. Det som är så stor skillnad från det här DreamHacket och alla andra DreamHack som brukar vara, det är att vi brukar dra hit på ett gäng med typ 10 pers. Men alltså det är bara, alltså vi är 2 pers den här gången. Och Oskar, förlåt. Så det är en helt annan vibe liksom såhär. Det är DreamHack jag kollar på i typ 3-4 dagar. Alltså man är på DreamHack på dagarna och så på kvällarna, då är det en fest i Jönköping. Man drar ut 3-4 dagar i rad och på kvällarna och krakat möjligt. Det drog ut en dag där DreamHack. Och jag sitter här i min bagagelucka helt själv mitt på dagen liksom. Vad fan är det? Så jag säger det här, alla polare som brukar följa med på DreamHack. DreamHack Winter, då ska ni fan med. Behöver lite mer stök liksom. Det har varit jävligt lugnt än så länge. Och det kan vara kul med lite lugnt, men vad fan. Nej. Nu är Dats här. Hej Aldo, hur går din livestream? Vill du säga någonting här? Ja, det går jättebra. Hejsan, hur är det? Ja. Skitbra. Ja, om du börjar med dig. Ja. Du får 3 bollar till Tassibang. Tack så mycket för bollarna. Det är 2 stycken som har satt... I nummer 60 där. Jag säger att du borde gå för den, men du kan om du vill. Miss! Du var inte så duktig, men det är lugnt. Det är lugnt. Och där vann han över mig tyvärr. Och där visar. Men jag var inte så svårare. Jag kan svara dig. Miss! Åh, det är ni!
snabba frågor med dig här. Vill du vara med på det? Det är Albin bara, eller hur? Okej Albin, du får snacka i mikrofonen här nu. Första frågan lyder så här. Pantar du? Ja. När då? Ofta. Alltså hur ofta ungefär liksom? När jag har mycket pant. Pantar jag. Ja, det är bra, det är bra. Hur många burkar pantas ungefär varje år? Om du inte vet, vad tror du? Alltså, som jag pantar. Nej, jag tänker ja, i hela Sverige liksom, alla liksom totalt. 10 miljoner. 10 miljoner är fel. Är det här ditt första DreamHack? Nej. Hur många gånger har du på DreamHack? Det är bra, hur gammal är du? 13. Vad var det roligaste på DreamHack än så länge? Någonting. Banta mera monten, 100%. Kul att höra, kul att höra. Jag har faktiskt någon liten rackare kvar här. Oh, den här är bra. Vilket år var första DreamHack? Och vart någonstans var det? Det är fel svar, men det var bra gissat. Det var inte Jönköping och det var inte 2001. Vad grej var du på något? Ingenting. Vad gör du på drömmen? Representant. Kul. Var du där på någon? Mig? Ja, okej. Okay. Kung är du, Alvin. Vi glider vidare till nästa person. Vad heter du då? Julia. Tjena Julian. Hur gammal är du? 12. Han ljuger, han är 10 år gammal. Är det ditt första DreamHack? Nej. Hur många gånger har du varit här? 3. Pantar du burkar och spär? Jag är inte pantar. Va? Jag är inte pantar, men jag vet inte. Okej, men alltså om vi bortser från det då? Brukar du liksom i pantar burkar? Hur många burkar tar du pantas i Sverige varje år ungefär? 2 miljarder. Det är jäkligt bra gissat, men det är inte rätt liksom sådär. Det är inte mitt och ting så att säga. Men du får en sådär, för den är ganska bra liksom. Vad gammal du på? FIFA och GTA. Får du spela GTA? Nej. Nej, hoppas inte mamma och pappa kollar på det. All right, men vad har du varit roligast på DreamHack så länge då? Kingelu. Pantar du burkar ofta? Ja. Vad är det bästa du har pantat i ett och samma svep? 6 miljoner. Det är jävlar, du kan slå mycket på mig själv. Men det är jävligt bra, du är fan bättre än mig. Vad grejer du från? Borre och Minecraft, två legendarspel. Vet du när DreamHack var för första gången och vilken stor? I Texas. Det var faktiskt fel, men bra gissat King, bra gissat. Gröna grabben, kom hit. Sätt dig bredvid mig. Vad är namnet? Alvin. Tjena Alvin, hur gammal är du? 13. Välkommen till Brynäck, välkommen till Pantaneras monter. Hur ofta på de där burkar? Väldigt mycket. När pantar du mest burkar av året? Är det runt jul eller nyår? Ja, det är det. Då kommer farsan med stora säcken som bara drar mig och kör. Ja. Vad var roligast på DreamHack än så länge då? Är det ändå näst sista dagen här? Ska vi riva? Kul. Hänga i monten då? Det är kul. Har du vunnit någonting här? Ja. Vad vann du? Ja, okej. Vi löser lite pantomera frill och lite kallingar till dig så att du vinner lite. Ja, det är så kul att lösa. Hur många burkar tror du blir pantas i Sverige varje år? 2,3 miljarder. Ja, det är jävligt nära. Jag vill nästan ge dig en vinst på den. 2,6. Ja, du får en vinst på den. Jag tror det är 2,4 miljarder. Du får det bara fantomera kallningar. Kommer du på DreamHack i winter? Absolut. En sista fråga till dig. Följer du mig fantomera DreamHack på Instagram? Det tror jag. Du gör det? Ja. Om du inte gör det, så gör det. Men jag tror på dig. Kung är du. Tack så fan. Kör vi igång då. Ett kast var. Let's go. Jag miss. Tänk om du är suttit här. Vi har en miss här med. Ja, här kommer du kring igen. Nu kör vi. Snabbt ska du gå. Åh, oh, det var nära. Det var nära alltså. Nu lämnar vi DreamHack.
är det för dåligt stöd? Det stänger imorgon. Ja. Tack för år. Tack själv. I år skickar du inte ut mig. Nej, vi tar det till vintern. Ja, till vintern. Då blir vi mer fylla. Remack, vi är klara för idag. Ja. För den här gången. För den här sommaren. Det var ett bra Dreamhack, det vill jag ändå säga. Jag gibbade fan ingenting. Alltså hur mycket har du spelat på det här Dreamhacket? 10 minuter. Ja, jag spelar kanske 20 minuter. Och det är ändå det man gör här. Ja, det har vi inte gjort. Nej, exakt. Det får man väl ändå be dig om ursäkt. Helvetes bananer också. Och vad är det nu då? Fan, vi skulle spelat mer. Så vill du spela lite då? Nej, det går vi. Det gör vi inte. Nej, men helt ärligt. Jag vill tacka till alla som har kollat. With me you can slide with me if you feel like 550 on the fast sticky can get high with me that's a deal right